Ja. Erik! Erik! Du måste höra det här. Ja, hejsan. Jag tycker det är lugnt att KPH ska vinna hela tiden. Som har så mycket pengar redan. När det finns andra hästar också som kanske har mindre pengar. Det vill jag säga. Hej då. Ja, det var ju snällt sagt. Han tänkte på alla andra. Jag måste sticka till början nu. Hej då, vi ses. Jag läste att det är den som skulle ju få bara slå upp. Tjena grabbar, jag läste lite sen. Det blev som det blev. Ja, men det är helt okej, Sven. Vi ska precis börja. Kom igen nu grabbar. Hjärtligt välkomna ska ni vara till programmet Vinnare som idag sänds från Mantorpstravet strax utanför Linköping. I Vinnare idag. Mantorps stora profil Kjell P. Dahlström berättar om sitt hemska halvår. Idag ska Tejerås visa om han platsar bland de stora pojkarna. Han är stor favorit i gulddivisionen. Hela Sveriges Ina Skott är tillbaka efter sin skada. Och hur är det med Zogin? Elitloppet eller inte? Vinnare ger klara besked. Ja, det var ju idag som vi skulle få se Ina Skott mot Treasure Ås i gulddivisionen. Men det blev inte av för Ina Skott fick inte starta. Vad är det egentligen som händer, Lelis? Varför får inte Ina Skott vara?